Men när vi strax svänger in mot upploppet så är det alltjämt en klar ledning för nummer 9, Baron Max, som är på väg att utöka försprånget ner till Melby Drake. Svänger in mot upploppet så är det nummer 9, Baron Max, och Håkan B. Johansson som har en klar ledning, har ryckt ifrån Melby Drake inne på upploppet. Och segern kommer väl bli smått överlägsen när den sista biten för Håkan B. Johansson som kommer vinna tillsammans med nummer 9, Baron Max. Kör! Starten har gått i kvällens tredje lopp. Invändigt ett Gampar i Lybro. Där utvändigt har vi nummer 3, Mocken Chiemo, som nu galopperar. Sedan följer 2 Classic Fantastic. Kommer där in i den första svängen. Ett Gampar i Lybro leder loppet. Nu med utvändiga 4 Fivian Buco. Sedan följer 2 Classic Fantastic, 8 Tallahassee. Det är nummer 4, Fivian Buco, i andra spår som trycker upp tempot. Galopp för Tallahassee. Ut igen i andra spår då, nummer 1, Campari i Lybro. Sedan i andra spår en bit ner, 7, Leona Smile. Vi har börjat 500 meter på 1.20. Där invändigt läge sedan för nummer 2, Classic Fantastic nu då som... Disk, kvalificerad nummer 8, Tallahassee, Oscar Ginman. Så kommer nummer 9, Baron Max, här farandes via tredje spår. Vi har allra sist i andra spår, 11, Melby Drake. 9, Baron Max, kommer här via tredje spår. Med i spåren är också 11, Melby Drake. Sedan näst sist invändigt 5, Uddens Index, följt av 10, Jake Face. Full fart är det nu på 9, Baron Max. 9, Baron Max tar över ledningen, börjar för sin del varvet på 1.20,2. Fram i andra spår då med 11, Melby Drake, som dock får svar av 9, Baron Max. 1500 meter återstår till mållinjen. Sedan följer 7, Leona Smile som tredje. Där invändigt ett Campari Libro. Sedan har vi 4, Fivian Buco på innespår. Längre ner 6, Bombay JS, som nu får andra utvändigt när Melby Drake söker sig ut i andra spår igen. Baron Max i ledningen med utvändiga Melby Drake här inför slutrundan. Sedan följer Bombay JS, Leona Smile som tvåa på innen, följd av ett Campari Libro. I andra spår 10, Jake Face, följd av 5, Uddens Index. Sedan avslutar invändigt 4, Fivian Buco, 2, Classic Fantastic. Luckan är till 3, Mocken Chiemo. Ska ut här på den sista bortre långsidan. Sida vid sida här, 9, Baron Max med utvändiga 11, Melby Drake 7, Leona Smile följer som tredje i spåren, kommer 10, Jake Face. Upp här då till 2000 meters passeringen för Baron Max, som för sin del då har travat 2000 meter på 1.18, har 11, Melby Drake på utsidan, Leona Smile följer som trea. Så ser det ut här inför slutsvängen. 9, Baron Max, 11, Melby Drake något före. Tredje hästen, 7, Leona Smile. I spåren 10, Jake Face. Provar gör nummer 5, Uddens Index. Men när vi strax svänger in mot upploppet så är det alltjämt en klar ledning för nummer 9, Baron Max, som är på väg att utöka försprånget ner till Melby Drake. Svänger in mot upploppet så är det nummer 9, Baron Max, och Håkan B. Johansson som har en klar ledning, har ryckt ifrån Melby Drake inne på upploppet. Och segern kommer väl bli smått överlägsen när den sista biten för Håkan B. Johansson som kommer vinna tillsammans med nummer 9, Baron Max.